Fast förut, ni vet ju hur det är. Man kisar med ögonen. Man sneglar lite och kisar på Tom Martinsen här bakom, hade vi tänkt idag. Ja, eller Robbe. Det är valfritt. Man kisar på någon av de två. Kisar tillräckligt mycket. Då kan man tro att någon av dem är Sanna Nilsson. Vi har en liten intern omröstning sen, vem som är mest lik. Och då infinner sig denna fantastiska nära Allsång på Skansen upplevelse. Jag kommer få den i sjön efter det, så enkelt.